Idag ska vi prata om Dan Brown. Ja, men du, roligt att säga det. Jag har tänkt på det ett par gånger. Alltså, just den referensen. Lite mer... Renowned author, Dan Brown. Subtitle, lite mer Dan Brown än Marcus Aurelius. Absolut. Men, ganska hög ribba att sätta däremot. Inte för att någon någonsin har läst Marcus Aurelius meditationer. Och alla har läst Dan Brown. Men som jag menar mer som så här, kioskvältare. Då är det nog mer åt Marcus Aurelius än Dan Brown skulle jag vänta, kan vi åtminstone köra ett intro på vad vi håller på med? Jag har förberett ett litet spil faktiskt till och med. Ja, I come prepared. Hej och välkomna till Manifest. Podcasten där vi tar ut våra respektive politiska käpphästar på fru Clios kungliga rännarbana och sätter av i full galopp. Jag heter Carl Grell. Och med mig har jag Oliver. Mm, han är här. Och Johan. Hej Carl Hygel. Vi kan notera att vi är cirka en och en halv vecka från kröningen av Karl den tredje, kung av Storbritannien och hans samväldesrike. Så kommer det äga rum den 6 maj i Westminster Abbey. Med tanke på de andra två karlarna som styrt Storbritannien och lämnat något av kontroversiella avtryck, så tänkte vi försöka utröna vad denna nya karolinska era kan innebära. Och därför har vi grävt upp och dammat av vad som kan anses vara Charles egna manifest. Skrivet tillsammans med två lakejer som heter Tony Juniper och Ian Skelly. Mm. Som någon inte hört om tidigare eller kommer att höra om senare. Och namnet på detta verk är Harmony. A new way of looking at our world. Jag tänker mig att det är så här ASMR-titel. Kan du försöka göra en ASMR-version av den här boken? Harmony. Ta-ta-ta-ta. A new way at looking at our world. Eller Harmony. An old way of looking at our world. Kanske snarare. Ja, det är faktiskt en bättre titel. Den unge mannen, han är revolutionär. The arc of the moral universe is long, but it bends toward justice. How dare you? Men jag tycker kanske vi skulle... Jag tycker vi kan i alla fall börja det här med att... För ni båda sitter i Storbritannien, strategiskt och bra. Hur är känslan som ni känner angående att det är en kröning snart? Och vad är de era vänner som antagligen är kommunister... Vad tycker de som bor där? Vad är känslan i Olivers kvarter och kretsar och Johans kvarter och kretsar? Vad är känslan inför det här som kommer hända? Jag har ännu inte träffat någon som är så här särdeles exalterad. Men som sagt, kanske har med att göra med mina cirklar och något annat. Men det är väl också, men det finns väl också en känsla... Alltså man kan ha liksom generella känslor kring monarkin, så att säga. Men sen är ju också Charles en polariserande figur som av många anses vara lite kufisk. Man kanske ska använda ordet esoterisk, lite svårt att relatera till. Och han har ju haft en väldigt komplicerad relation till liksom pressen och brittiska folket i årtionden nu. Så att folk är avvaktande kring honom. Och hur han kommer vara som kung, om hans excentricitet kommer blomma ut i någon form av narcissism, eller om han kommer kunna luta sig in i den här rollen som landsfader på ett sätt som kan kännas naturligt. Jag vet inte. När jag kom av flyget så fanns det gott om vimplar i butiken man kunde köpa. Man kunde köpa muggar, coronation mug, små sådana här broscher. Engelsmän är ju mycket för broscher. Vi gör så här majblommor, men de har liksom en så här liten patriotisk ros eller någon så här coronation emblem liksom. Och mint. Och mint, exakt. När jag tänker så, britter är ju notoriska på sån här merch. Verkligen. Men jag tänker alltid så där fula tallrikar. De hänger på en vägg någonstans, i någon så här cottage någonstans. Ja. Så här coronation goods. Och som kanske så här vissa pubbar ute på landsbygden har hängandes i någon vrå. Liksom. Det är min relation till det. Ja, det är så här en typ en porslinstallrik med så här ett tryck med Elizabeth som klappar en hund typ. Men
Om du kommenterar på den här i den här pubben, då kommer du också, Kalle, få spö. Och det gör ändå att det här på något sätt väger upp den här töntstämpeln som den här keramiken har, tänker jag. Och kröningar är ganska stora grejer i UK. Jag tänker till exempel att man fortfarande äter coronation chicken, till exempel. Kan du berätta, vad är coronation chicken för oss som inte... Det är alltså en curry-kycklingrätt. Såklart. Som var så här ganska billig och då kolonialt inspirerad när Elisabeth skulle krönas för en helsikes massa årtionde sedan. Ja, vi kan ju bara påpeka att det var exakt 70 år sedan i år. Alltså det är inte samma datum, det är, men nästan. Men det är 70 år sedan hon kröntes. Som en passus bara innan Johan tar över. Jag kan också berätta att den officiella måltiden den här gången är inte coronation chicken utan kyckling quiche. Oj. Jag ska säga så här, royal shish kebab skulle jag säga. Jag vet inte om det är någon grisvissling där, men jag... Han är ju stor för the true faith, islam. Ja, det stämmer faktiskt. Det är han. Och där är en liten skön segue till min första relation till Charles. Alla har vi ju, jag menar kanske många har den här Diana och Charles, det är väl allas kanske, eller vår generations första relation till mytoset om den elaka Charles och den fantastiska Diana, prinsessa av folket, eller hur det nu var. Hur folklig familjen Spencer är kan vi debattera, men nog sagt om det. Jag kommer ihåg, det var faktiskt, jag grävde upp den artikeln faktiskt. Jag som ung och oförstående och nyfiken på världen så läste jag mycket Christopher Hitchens. Och han skrev faktiskt samma år som den här boken kom ut en jag ska inte säga legendarisk, men en väldigt quotable artikel om Charles som heter Charles, Prince of Piffle. Där jag liksom kom i kontakt med Charles, så att säga, intellektuella och excentriska sida. Och jag kan bara citera lite grann från den. Ska vi se här. Man kan bara ska översätta ordet piffle också. Ja, engelsmän. Det betyder att du act or talk in a trivial, inept or ineffective way. Man... Jag tycker det börjar ganska bra. This is what you get when you found a political system on the family values of Henry VIII. Effektivt som vanligt från gamla Hitch. Men det avslutas kanske bäst och summeras bäst i hans slutgiltiga recension över den då Prince of Wales. Amorose, bat-eared and chinless man. Oh, good. Prematurely aged and with the most abysmal taste in royal consorts. Och det finns en harang där om hans förkärlek för islam och vilket vi kommer att komma tillbaka till, fabless för alternativmedicin och esoteriska förklaringar och synsätt. Nåväl, vad än det här är, så känns det som en ganska ärlig om en tillputsad reflektion av vem Charles är och vad han tänker. Verkligen. Den är så otroligt tidsegen, alltså för vår tid nu, 2020. Mm-hmm. Om den kommit ut idag skulle vi kunna anklaga den för att vara en jäkla PO, vilket det fortfarande är. Det är klart att det är slipat. De här två, som sagt, lakejerna har väl gjort det ena och andra, men jag tycker det är ett intressant och ganska ärligt porträtt av en blivande monark som liksom var fast i limbo otroligt länge och fick odla sitt egen trädgård på något sätt utan att se den blomstra ut, för att blanda metaforer. Men det är ett alldeles eget verk. Och det är väl bara typ arga republikaner, riktigt hängivna monarkister och typ vi som någon som skulle kunna läsa det här, tänker jag.
Det är liksom ingen så här flygplatsbok direkt. Kanske säger de att du är jävla esoterisk den här podden här, men det här är ju ändå den mest applicerade boken vi läst hittills, givet att det här ändå ska bli statschefen för the Commonwealth liksom. Så jag tänker egentligen så här, kan vi inte bara först gräva ner det så här, vad handlar Harmony om, vad är det för politiskt projekt och vilken roll får liksom Charles i det? De tre bitarna innan vi går in på resten. Ja, och vi kanske kan slåss lite grann om det är ett politiskt projekt eller inte. Men, right, men right. Fair enough. Men efter att ha läst det här tycker jag det finns ju en hel del. Det är ju massa infallsvinklar. Men det stora takeaway jag har är hans propaganderande emot någon slags enhetlig modernistisk tanke och vad han kallar för mekaniskt tänkande, vilket verkar vara materialism i alla dess former, historisk, själslig, konsumtion och så vidare. Han lyckas göra detta utan att, och det här skulle jag kanske sagt i introt, men jag, när man tänker på Charles så finns det alltid bakhuvudet. Jag kommer ihåg om ni såg Michael Bartletts pjäs som blev, jag tror Rupert Gould heter Gould, som gjorde en tv-film eller en film om, som heter just Charles III. Och vi kan väl börja med att säga att namnet Charles III som han tog, behövde ju inte ta det. Han kunde ju göra som många av hans föregångare och heta Edward the George, fast Edward the Ninth inte kanske låter lika sexigt och George the Eighth, nej Seventh va, skulle vara lite konstigt också. Men i Michael Bartletts pjäs bygger lite grann på figuren Charles som nästan så här semi-absolutist liksom och reaktionär. Och jag tycker det intressanta med den här texten är att den är ju antimodernistisk, men känns ganska, den är inte reaktionär och den är inte, den är ganska, den är istället för reaktionär lite så här modern flummig. Och det är väl lite kanske mer så här Khalil Gibran i royalistisk dräkt än det är liksom, om vi går tillbaka till vår gamla vän Curtis Jarvin, han är ju, det är ju liksom inte Elizabeth the First, not the Second, han intresserar sig för, utan han intresserar sig för så att säga de djupare linjerna i historien och synsätten, vilket är att han vill tillbaka till en spirituell syn på allt, på världen och på naturen och på människan. Kalle, innan vi går vidare, jag inser att du kanske kommer säga nej, håll käften Johan, men skulle du kunna förklara vem Khalil Gibran är? Khalil Gibran kanske är 1900-talets sämste författare och poet. Och den typen av litteratur som man läser om man vill vara, om man vill tänka som Charles skriver i den här boken. Är det lite i Paulo Coelho? Ja, han är liksom Lisa Marklund till Paulo Coelhos Dan Brown. Men om vi återkommer till Charles liksom grundläggande premisser här. Det skulle sägas dels att han studerade ju arkeologi och antropologi på Cambridge. Så han har ju länge haft intresse för ancient civilizations och hur de relaterade till sin omvärld. Och det som uppenbart ligger liksom i botten på allt det här är en idé om att naturen borde vara centrum i vår världsbild. Att det finns universella och naturliga principer i världen. Man skulle kunna kalla dem arketyper som vi måste förhålla oss till. Mönster som vi måste förhålla oss till. Och från hans perspektiv så har traditionella samhällen gjort detta. Varit nödgade till och kanske till och med byggt religioner kring de här naturliga mönsterna. Men då genom de här ideologierna, framförallt om modernismen som man pratar om, framförallt i kontextet arkitektur kanske och konst så att säga, så har vi istället placerat människan i center av vår världsbild och har därmed ruckat på det naturliga ekvilibrium som från hans sida måste existera mellan
planeten och de varelser som finns på den. Jag håller helt med om den beskrivningen, men jag skulle vilja, istället för att säga att han ser naturen i centrum, att använda ett religiöst ord och säga skapelsen. Det liksom får mer människan och hennes upplevelsevärld. Jag vill med det skilja honom från liksom sån här ekoströmningar eller deep ecology liksom tankar. Han har ju förvisso ett sätt att referera, han refererar till planeten eller naturen som en hon, och han har lite av det språkdräkten, men det är nog, jag läser honom för honom mer som att han liksom ser hela skapelsen som någonting helhet och liksom bevaras, och men helt tydligt är det att människan i sin hybris och i sin fokus på vetenskap och framsteg och har liksom monterat ner en själslig, ett beskälande av världen, och bara ser den som instrumentell, och bara ser den som tjänande av något syfte som är ett ganska luddigt framstegstänkande. Och det här delar han ju med väldigt stora delar av miljörörelsen. Alltså det här är ju direkt lyft, eller det är i alla fall samma tanke direkt, även om inte traditionerna eller alltså hans så att säga djupare tankar om världen och hur den befinner sig, så är det ju samma språkdräkt man använder i ofta i miljörörelse sammanhang. Men han är, som du säger, till skillnad från dem, och till skillnad från dem i flera fall, det är ju många som är antimoderner i miljörörelsen också. Men han menar, vi pratade ju om precis detta i Malmöavsnittet när Johan beskrev de olika nischerna inom klimatrörelsen. Ja. Och i den meningen skulle jag kunna säga att han hör ganska väl hemma i den inriktning som Johan kallade esoterisk. Jag skulle bara säga att han är, alltså, om han är någonting mest, så ser jag honom mer som traditionalist med lite poppiga tendenser än att han är hämtad ur alltså miljörörelsetraditionen. Han är inte sån här, han kommer ju inte från en deep ecology bakgrund där han tycker att människan egentligen är skräp liksom, eller någon slags parasit eller något sånt där, utan han kommer ju från en religiös bakgrund som menar att världen är besjälad och det är människans uppgift att se till att skapelsens liksom skapelsen får